och släng in dem. Ja, BN7BC. Driving with you. Are you shit. I'm to the left. What? Left! Jot! Det går fort nu! Du är hey. Helt otrolig. Jag har någon att stanna för. Det var inte jag som krockade! Ta det lugnt, Slinky. It's fine. I den där feta kurvan. Oh my god, that's overtake, Dobbies. Did you see me? Yep. Yep. Phantom did too. I nearly crashed into him. Oh, I will highlight that one too. Oh shit. Nej, men jag kommer ihåg det, så att det är lugnt. Jag sätter mig imorgon på dem. Ja, så jag kommer ihåg den där olyckan också. Va? Sitter du fast? Nej, jag kom loss. Vems fel var det här? Du vet, när du körde då... It was Dobby's fault. Or maybe it was 15. Or I think it was 15 cause it wasn't my fault. I den år de startade så dumt. Nej, Peter, de kunde ha 6. Ja, jag såg det.